Välkomna till kvällens fullmäktigemöte som faktiskt är det första mötet efter årsskiftet. Vi har ju tidigare haft en aftonskola. Så vi börjar från paragraf 1. Sammanträdets konstituerande, då är det laglighet och beslutförhet. Kallelsen ska vara 4 dagar på förhand och den har vi fått på portalen och via textmeddelande. Sen konstaterar vi då beslutförheten via namnupprop. Vi förrättar namnupprop. Antos Jens. På plats. Backlund Therese. På plats. Backman Göran har meddelat förhinder och i hans ställe Heikkilä Johan. På plats. Backul Ann-Britt. På plats. Bengts Fredrik. På plats. Bergman Ove. Här. Bertils Anna. Närvarande. Bystedt Rainer. Ja. Patrik Ek. På plats. Eklund Karl. Ja. Engström Kjell. På plats. Gunnar Viola. Ja. Ihamäki Närki Elina. Ja. Joofs Rune. Ja. Kroks Anna-Lena. På plats. Lang Christian. På plats. Lindqvist Madeleine. Ja. Mattus Rasmus. På plats. Nickare Östman Lena. På plats. Norrgård Peter. Olis Karita. Närvarande. Olis Viktor har meddelat förhinder och i hans ställe Kullas Mikaela. Ja. Sippus Leif har meddelat förhinder och i hans ställe Gammelgård Jonny. På plats. Staffas Joni har meddelat förhinder och i hans ställe Småros Fredrik. På plats. Stålberg Ben Johan. Ja. Westerlund Göran. Ja. Heir Kjell. Ja. Då kan vi konstatera att vi har 23 ordinarie och 4 ersättare och vi har då 27 stycken, så alla är på plats. Sen har vi på plats också TFKD, ekonomidirektören, kanslichefen. Vi kan konstatera sammanträde lagligt och beslutfört. Sen har vi protokolljustering. Förslaget är Therese Backlund och Ann-Britt Backul och det justeras imorgon 17.3 på kommungården i Vörå. Passar det? Då beslutar vi så. Sen har vi föredragningslistan. Den har ni fått och vi har inga tillägg till listan. Så vi kan godkänna föredragningslistan. Därmed är paragraf 1 slutbehandlad. Sen har vi paragraf 2, motioner och initiativ 2022. Vi har flera sidor med motioner och initiativ. Och jag tänkte faktiskt inte gå igenom dem allihopa, men finns det någon som vill fråga eller kommentera kring de här ärendena? En del av ni som har lämnat in eller om ni har någon fråga om någon annan. Det är ju konstaterat om de är behandlade eller om de ännu inte är behandlade. Och den förteckningen ska föras till fullmäktige enligt med förvaltningsstadgan. Ann-Britt Backul. Utredas någon välfärdsområde har gett utlåtande på min senaste motion? Ja. Jag kollade med Johanna Skarper och det säger att från registraturen så har skickats med e-post i oktober, slutet på oktober till Vörå kommun, ett utlåtande. Mm. Och här har jag kontrollerat och vi har ingenting från välfärdsområdet. Så kommer det att gå vidare då? Vi måste ta kontakt med Johanna och be henne reda ut vidare eller välfärdsområdets registratur. Mm. Vart, om jag har gått till kommunens officiella eller om jag har gått till någon enskild tjänsteman. Mm. För att inte kommer liksom så vi har kunnat registrera. Mm. Det kontrolleras upp då. Okej. Okay. Fanns det övriga frågor kring de här motionerna och initiativen? Annars konstaterar vi att de har förts till fullmäktige enlighet med förvaltningsstadgan. Vi beslutar så. Paragraf 2 slutbehandlad. Sen går vi över till paragraf 3, kommunikationsstrategin 2023-2026. Jag ber då kanslichefen att öppna upp den här lite. Ni har ju fått det, men i alla fall huvuddragen.
Jo, en kommunikationsstrategi så försöker vi säkerställa att vi ska ha en enhetlig kommunikation både inom organisationen och även utåt. Och den här nya strategin så har enligt önskemål, den har förkortats, vi har tagit bort massor av onödig text och den ska vara lättare att läsa för alla. Och vi har också uppdaterat den så att den går hand i hand med kommunstrategin. Och är ju den här växelverkan och delaktighet som vi vill komma oss till, att vi ska ha en sån. Och vad som också går att poängtera så är ju inte att det gäller enbart personalen, utan är ju personal och förtroendevalda som den här strategin gäller. Och det finns en rollfördelning, vem som gör vad. Och där är nytt från som har varit tidigare, så att förmannen har också förts in att ha ett ansvar för sin personal, att de hålls informerade och hålls kanslimöten eller personalmöten och att man försöker leva upp till den här strategin. Och vad vi också vill poängtera är den här att genom vårt beteende, ert beteende, så skapar vi ju Vörås image tillsammans, alltså kommunens personal och förtroendevalda. Och vi kan också ta fram det här nya, alltså att vi uppdaterar den enligt lagstiftning. Så har vi det här visselblåsardirektivet som ska finnas i kraft från 1/4. Den här rapporteringskanalen som är då anonym. Och är ju inte att man har lejon helt enkelt av sin förman så anmäler man, utan det ska ju finnas brottsliga bakgrunder till det. Och på nästa styrelsemöte kommer att tillsättas då en grupp som är den grupp som ansvarar för de eventuella rapporter vi får in från det här. Externa kommunikationen så vill vi ju bygga på öppenhet och tillmötesgående. Att allt offentligt läggs ut, att vi smusslar inte med någonting, utan vi försöker vara öppna så långt det går i olika ärenden. Och Vöroappen så är också intagen, har inte varit med förr. Och den kommer att byggas på här efterhand hela tiden. Vad som också går att lyfta fram så är ju det här som är i punkt 4, är det här beteendet i sociala medier. Och det gäller anställda och det gäller även förtroendevalda. Att man, det är imagebildande också vad man skriver där. Och nytt är också, som har varit det här önskemålet, finns också med i strategin. Så är det här informationspaketet till nyinflyttade, alla nya invånare. Som vi ska bygga upp ett samlat paket med kontakter och bra att veta så att vi kan bygga på den här känslan av samhörighet när man flyttar till Vörå. Och det ska som göras också under det här året. Efter att den här är godkänd så kommer vi att jobba vidare på en ny grafisk profil för kommunen. Och vi har lite sådana beta-versioner som ni kommer att se de här närmaste dagarna inom småbarnspedagogiken. Som har massor av ledanslagna tjänster. Och det kommer att komma en ny touch på de här närmaste dagarna. Men att en ny grafisk profil så att du ska känna igen Vörå på ett modernt, fint sätt, men det behöver inte vara exakt likadant. Så det kommer också att utarbetas här efteråt. Så det är så där kort vad det betyder att ta den här strategin. Och info kommer vi att ha på alla enheter också inom personalen. Så att det är medveten om och vet att det finns en sån här. För den ska ju finnas till som ett stöd för användaren. Om man blir osäker att hur borde jag göra så. Ska man kunna ta stöd av kommunikationsstrategin. Tack för det. Finns det från styrelsen på det sidan någonting? Nej, ordförande, egentligen bara ett konstaterande från styrelsen att det var en bra strategi som ligger på till förslag och att den behandlar både intern och extern kommunikation som är båda två lika viktig och att huvudsaken är att både personal och vi förtroendevalda är medvetna och läser och tar det till oss och vet vad gäller för ramar. Och egentligen huvudregel nummer 1. Okej, diskussion. Diskussionen avslutad och vi har då godkänt den här strategin enligt styrelsens förslag.
paragraf 3 behandlad. Sen kommer vi in på tre olika paragrafer som rör det här stödbundna Tokyo, och jag skulle be att ekonomidirektören, han, ja, kommundirektören i GV det här, att han kommer fram och kan öppna upp dem lite. Men vi går in på paragraf 4 först. Det här är Peder Söres anhållan om att bli delägare i stödbundna Tokyo. Vi är ju med i det här och nu vill också Peder Söre kommun komma med i detta bolag. Kanske ekonomidirektören öppnar upp bakgrunden till det här lite. Jo, tack ordförande. Fullmäktige har ju valt att gå med i det här bolaget för kosthåll och städning som ska då producera tjänster till välfärdsområdet. Det är ju så då att kommunerna inte får sälja dylika tjänster längre då till välfärdsområdet, utan vi var tvungna att bilda ett bolag, och från Sydösterbotten kom det ett initiativ då till att bilda ett bolag vid namn Stöd Botnia Tuki AB Oy, och fullmäktige här valde ju då att gå med i det då tidigare. Och nu har då Peder Söre kommun också valt samma linje. De har ansett det här bolaget vara attraktivt och önskar då att få bli delägare. Och det här ska ju då godkännas av de då som grundade det här bolaget ursprungligen. Och därför, av den anledningen så är det här ärende här i fullmäktige ikväll. Så det ska då riktas en aktieemission till Peder Söre kommun. Samtidigt då önskar Österbottens välfärdsområde att deras ägarandel bibehålls vid exakt 30%, vilket innebär då att de måste gå in med några aktier till. Så det riktas både till Stödbotnia Tuki, eller aktieemissionen i Stödbotnia Tuki AB Oy riktas både till Peder Söre kommun och Österbottens välfärdsområden. Tack för det. Telefonstyrelsens sida. Diskussion. Diskussionen avslutad och förslaget från styrelsen är att Peder Söre kommuns anhållan om att bli delägare i Stödbotnia Tuki AB Oy godkänns, och en riktad emission av aktier i samma bolag till Peder Söre kommun och Österbottens välfärdsområde godkänns. Fullmäktige då beslutade enligt det förslaget och paragraf 4 är därmed slutbehandlad. Sen kommer vi in på paragraf 5, Stödbotnia Tuki Oy AB delägaravtal. Ekonomidirektör. Tack ordförande. Ja, vi nu då när också Peder Söre kommer med, så har vi väl den slutliga formationen av delägare i bolaget, och då behöver vi också godkänna ett delägaravtal som då har juridisk betydelse i många saker, så det är bolagsrättsliga saker som behöver komma överens på förhand, så ifall man någon gång tvistar då, så kan man, är det här dokumentet som styr. Och det tryggar ju våra rättigheter. Det gäller bland annat vinstens dividendutdelning och om det ska bytas några aktier eller säljas aktier, och om det finns några meningsskiljaktigheter. Och det finns då riktlinjer för beslutsfattande på bolagsstämman och styrelsens sammansättning, och vi får då ha en styrelseplats tryggad då för vår kommuns del bland annat. Så det här. Sen finns det också då klausuler om det här finansieringen av bolaget som vi också kommer här i följande paragraf att ta ställning till. Så det ska då betalas in pengar då för att trygga likviditeten. Men det är då ett skilt beslut. Styrelsens sida. Ordförande enligt förslag i styrelsen också. Vi noterar också att kommundirektören ger vi det här lika så som i föregående paragraf och kommande paragraf. Men förslaget är då från styrelsen att delägaravtalet godkänns, så ekonomidirektören ges fullmakt att godkänna eventuellt nödvändiga smärre innehållsrättsliga och tekniska ändringar innan där avtalet undertecknas. Diskussion. Diskussionen avslutad och vi går då i beslutar enligt styrelsens förslag. Paragraf 5 därmed slutbehandlad.
Sen har vi paragraf 6. Stöd Botnia Tuki Oy AB fritt kapital till förfogande och kommunal borgen. Här är fråga om en budgetändring och där ekonomiska transaktioner, men ekonomidirektören. Tack ordförande. Ja, vi gick ju då in med aktiekapital under fjolåret i det här stöd Botnia Tuki. Men det behövs också lite mer pengar då för att klara av verksamheten. För att ett bolag, nystartat bolag ska det här klara sina förpliktelser med utgifter och för både personal och inköp och allting, så behövs det då 2 månaders omsättning, en likviditet som motsvarar det. Och då har bolagets styrelse då räknat fram belopp som behövs, och de anhåller nu om en förstärkning då av sitt kapital. Och det ska ske då i 2 delar. Delägarna önskas då betala in sammanlagt 400 000 euro och sen önskar de en borgen på 300 000 euro för en kreditlimit. Vörå kommuns andel då av den här inbetalningen ska vara 58 000 euro cirka. Och för det behöver vi då göra en budgetändring, för vi har ju inte reserverat pengar i budgeten för en dylik sak. Och ni behöver då också godkänna att vi faktiskt betalar den där förutsatt att ni godkänner budgetändringen först då i investeringsdelen. Sen då har man från bolaget förhandlat med staden Kristinestad om att Kristinestad skulle ta på sig borgens ansvar för den här kreditlimiten. Och då önskar Kristinestad igen att de övriga delägarna skulle delta solidariskt i det här ansvaret. Och då finns det vissa regler i kommunallagen då hur borgen kan beviljas till ett bolag. Och under förutsättning då att Kristinestad följer alla de här reglerna, så skulle vi då gå med på ett ansvar på 35 000 euro. Cirka. De här reglerna har skärpts då nyligen, för det här är ett bolag nu som fungerar på öppna marknaden, och man får inte då stöda sådan verksamhet med skattepengar. Därav är reglerna ganska knepiga. Och här är förslaget då att Vörå deltar solidariskt i det här ansvaret under förutsättning att staden Kristinestad då följer reglerna i kommunallagen vad gäller borgen. Tack. Styrelsen? Nej, helt enligt förslag och beredning. Och styrelsens förslag är då en budgetändring på 60 000 euro i investeringsdelen för anslaget aktieköp. Och vi skulle göra då en betalning till det fria egna kapitalet på 58 378 38. Från där ovan nämnda anslaget och sen den borgens förbindelse som ekonomidirektören redogjorde för. En solidariskt ansvar för det här 300 000 och för vår del var det 35 027,03 euro. Och det sista som ekonomidirektören så framförde, att det här då följer där kommunallagen och Europeiska unionens funktionssätt gällande borgens förbindelser. Och det här är viktigt faktiskt, det är väldigt noggrant. Diskussion. Diskussionen avslutad, och då går vi enligt styrelsens förslag och beslutas så. Och paragraf 6 därmed slutbehandlad. Sen kommer vi in ännu på ett ärende, och där förra noterar vi också där KD är Gevigo. Paragraf 7. Stöd Botnia Tuki AB Oy överlåtelse av rörelse. Det kommer då att ske som en överlåtelse av rörelse. Och det här finns då i beredningen. Vill ekonomidirektören kommentera? Ja, tack ordförande. Jo, den här bolagsbildningen har ju då påbörjats under fjolåret. När vi då först gick godkända att gå med i det. Och idag, nu då har vi ju godkänt delägaravtal och en breddning av ägarbasen och även finansieringen. Så följande steg är nu då att få igång det här bolagets verksamhet. Det skulle ju egentligen borde ha skett redan från årsskiftet. Men tidtabellen nu då är att verksamheten skulle vara igång från 1.6.
Och då har vi personal som ska överföras från Vörå kommun till det här bolaget. Och det finns då ett avtal gjort för det här. Det ingår också klausuler om lösegendom och diverse andra avtal som då ska följa med själva verksamheten. Det har hållits då samarbetsförhandlingar och facket har informerats om det här och fått ge sina synpunkter på det här avtalet. Och allt torde vara skick nu då för att verkställa överlåtelsen. Tack. Ordförande, en naturlig del av processens gång. Så här har man varit beredd också på personalnivå på att den här tidtabellen är det som gäller. Precis, det är ju viktigt att det har förhandlats och personalen övergår med som gamla anställda i en överlåtelse av rörelse. Förslaget för fullmäktige att avtalet godkänns, överlåtelse av rörelse mellan Vörå kommun och Stödbotnia och Tokö AB Oy, och att ekonomidirektören får mandat att godkänna slutliga utformning av bilagorna. Och principerna för överlåtelse av personal, lösegendom och avtal. Diskussion. Backo. Ja, vi hoppas att det här ska lyckas bra, att vi ska få både mat och städtjänster av bra kvalitet vid våra boenden och enheter och allmänmedicinska avdelningar och liknande. Men det som är jätteviktigt nu är ju nog att personalen får information ofta och fram tills det här har övergått. Att jag har fått lite från fältet så det att de upplever att de inte riktigt vet ännu. Så gärna bättre information. Tack. Tack. Ekonomidirektör. Ordförande, jag kan svara på det här. Vi hade ett möte då med facket där också den nya vd:n för bolaget deltog i. Och hon var väldigt mån om att besöka alla enheter, så hon kommer ut hit till Vörås enheter också då för att möta personalen och berätta om hur saker och ting då ska ordnas. Så jag hoppas att informationsgången fungerar bra där. Ja, det är ju en viktig aspekt där. Förstås i alla förändringar så är det ju en oro bland personal, så det är viktigt att det känns tryggt. Diskussion. Diskussionen avslutad och beslutad då enligt styrelsens förslag. Paragraf 7 därmed slutbehandlad. Och där noterar vi också att KD var Jevi. Så befriar vi ekonomidirektören. Tillfälligt, ja. KD kommer in. Sen går vi över till paragraf 8. Vi har en budgetändring i investeringsdelen. Det är verkställande av anskaffning av löne- och HR-program. Och där är förslaget att om man ska öka investeringsbudgeten, program för löner och HR från 150 till 235 000 euro och minska i driftsekonomidelen på ekonomiförvaltningen med 25 000 euro. Det är någon styrelsen KD. Ja, ordförande, här gick via personalsektionen till styrelsen och det här är ett uppdaterat anbud, så det här är också planerad investering. Den har upphandlats tidigare och det här att verkställa det. Precis det. Diskussionen avslutad och beslutad då enligt styrelsens förslag. Paragraf 8 därmed slutbehandlad. Sen har vi paragraf 9, en budgetändring i investeringsdelen tandläkargården. Det finns en lång beredning här och en lång behandling i tekniska nämnden. Och man föreslår då att det här tandläkargården renoveras för daghemsbruk i praktiken, men det KD vill du närmare redogöra. Ja, tack ordförande. Det här är en som har gått mellan bildningsnämnden och tekniska nämnden. Och det är framförallt för den här utomhuspedagogiska inom småbarnspedagogiken att de ska ha utrymmen också. Som det här nu då ska renoveras upp så att de kan använda det också. För de behöver ju också inneutrymmen emellanåt. Och kostnaderna som beräknas att det skulle kosta cirka 100 000 att laga det i skick, men det finns inga andra alternativ heller.
till lösningar där, att utrymmesbehovet är stort. Precis det. Och vårt ärende är ju det här tilläggsanslaget. Styrelsen ser. Med ordförande, som ni ser förstås i handlingarna, så har varit säkert en diskussion också mellan både bildningen och tekniska. Och i dagsläget så utgår man från att det här är den väg man behöver gå för att ha utrymme. Även om det finns en diskussion var det ska vara i så fall och hur mycket man satsar. Men det här är det liggande förslaget som vi gör styrelsen också. Diskussion. Ek, jag måste se. Patrik Ek, varsågod. Tack för att bästa fullmäktige. Om inte tandläkarmottagningen kunde upprätthållas i det här utrymmen tidigare och måste flytta nya, så kan vi börja sätta in kommunens framtid, barnen i denna fastighet, om den inte är helt säker och frisk. Jag tror inte att dessa begärda 100 000 kommer att räcka till att få fastigheten godkänd för ändamålet. För det första så börjar man med att söka bygglov på ett bygge. Enligt vad jag förstått har det inte inkommit någon bygglovsansökan för detta projekt, fastän byggnadsinspektören har påpekat att det bör göras. Ett utdrag från kommunens hemsida gällande bygglov, endast med påpekande att nästan allt byggande kräver bygglov eller annat myndighetsgodkännande. Även utbyggnader samt betydande renoveringar och ombyggnader eller ändringar av byggnaders användningsändamål förutsätter ett bygglov eller åtgärdstillstånd. Så då kan man fråga sig, varför skulle kommunen vara ett undantag och inte behöva söka bygglov förrän man har påbörjat eller byggt klart? Jag har också tagit med friheten att kontakta vår hälsoinspektör Mari Rantala för att diskutera ärendet. Och hon ger gärna utlåtande på sådana här projekt före det påbörjas, att man reder ut fastighetens skick, om det finns konditionsgranskningar, vad det finns för problem i byggnaden, om det överhuvudtaget finns någon möjlighet att få det godkänt till en vettig summa när det är klart, eller om vi bara kastar bort pengar och står utan fastighet i hösten. Både slutsyn och hälsogranskning krävs förrän man får ta en fastighet i bruk för detta ändamål. Sedan har vi säkerheten där parkeringen som finns där utanför. Som jag har förstått det så i dagens läge så är fastigheten en bit från själva utevistelseplatsen, och det betyder att barnen ska gå längs med den här vägen till utegården. Fast det är ett utedagis så kommer de att behöva in på toaletten, de ska in på lunch, vila och annat. Så då har vi en personal som ska stå och vakta vägen hela tiden. Så fort den ska in på WC, så då ska personal frigöras för det. Det stora problemet i vårt centrum är bristen på utrymmen på småbarnspedagogik. Istället för konstgjord andning borde vi börja fundera på helheten och långsiktiga lösningar. Enligt nämnden för utbildning och småbarnspedagogikens protokoll, 2023, 8 2, så är det ett andra alternativet att anlägga baracker för utepedagogiken. Och skogsviolen på den andra våningen, två grupper, och då vi kommer att påbörja byggandet av Tegengrensskolans utrymme behöver regnbågens två barngrupper också ett annat utrymme. Och Liljekonvaljen renoverades för att hålla 4-5 år, varav ett år har gått redan. Så då behöver det också något nytt utrymme så småningom. Barackernas kostnadsförslag för detta har tagits fram enligt följande. Grundarbete för baracka 30 000, hyra för 10 baracker 2023-2024 för två grupper är 45 000, 15 baracker för åren 2025-2027 för fyra grupper är 112 500. Totalt ligger kostnader till år 2027 på 187 500. Jag anser att det vore i långa loppet ett bättre alternativ att anlägga baracker för småbarnspedagogiken, både hälsomässigt, praktiskt och säkerhetsmässigt, på en bra plats som inte är vägen för nybyggande och rivande.
Jag som småbarnsförälder vill inte ha mina barn i någon fastighet som inte är frisk och säker. Och därför förstår jag återremitteringen av detta ärende. Där vill jag svara på följande saker. Det ska sökas bygglov och få ett godkänt bygglov. Hörande av hälsoinspektören får ett utlåtande av henne före att det är möjligt. Har vi konditionsgranskningar på fastigheten att vi får fram dem före. Annars så satsar vi mer och mer pengar i den här fastigheten som vi sen ska riva så småningom. Tack. Tack. Fortsätta diskussionen. Det är ett förslag om återremittering, men Bergman var före här med. Ja, tack ordförande. Jag understöder förslag som ligger igenom rektörens förslag. Jag tycker det är konstigt om jag omyndig förklara vad det tekniska nämnden och småbarnspedagogiken som arbetar fram det här förslaget. Att man inte har sökt byggnadstillstånd sen förstår jag eftersom vi ska bevilja pengar. Man var ju inte på det här bebyggt för man har pengar. Om vi ger tilläggsanslag eller ett anslag för det på 100 000 så söker man väl byggnadstillstånd efter att man vet att man får det. Jag förstår det här överhuvudtaget av diskussionen. Ja. Tack. Det här är egentligen så borde diskussionen inrikta sig på återremittering då vi har ett förslag om det. Finns det understöd för en återremittering? Vestelund. Ordförande, understöd för återremittering. Det här ärendet är dålig beredning. Det är mycket frågetecken här och borde inte komma upp på det här. Okej. Och sen har vi också små ros som understöder Eks förslag. Eller återremittering med de villkoren som är Ek räknade upp. Då går vi. Ja, men egentligen ska vi bara diskutera återremittering. Ja, jag hade en poäng med det, återremittering. Ja, Mika Rösman. Tack ordförande. Jag tänkte bara säga att det är ju faktiskt så att vi skulle behöva det här utrymmet första i åttonde. Så därför tycker jag att en återremittering skulle vara oerhört oläglig. För att småbarnspedagogiken har själv tagit det här beslutet att vi anser att det här är bästa lösningen och det börjar bli lite bråttom. Så att jag håller helt med Patrik Eva att det är viktigt att utrymmet ska vara i skick och det är ju det som renoveringen siktar på. Men att jag vill påminna om den här tidspressen som vi har från småbarnspedagogiken och inget annat ställe för tillfället till ekonomi. Då går vi till en omröstning om återremittering. Fortsatt behandling är då enligt styrelsens förslag, alltså ja, en fortsatt behandling. Och Eks förslag, nej, en återremittering med det villkor som du räknar upp där då. Då kan ni egentligen repetera dem så alla är medvetna. Att det blir sökt bygglov och fått ett godkänt sådant och hälsoinspektörens utlåtande om fastigheten för att småbarnspedagogiken ska vara där och konditionsgranskning av det kommer med automatiskt också. Tack. Så fortsatt behandling, jag och Eks förslag som är understödd av Vestalund och Smårås är nej. Omröstningspropositionen uppfattad. Alla förstår och vi röstar. Då går vi till omröstning. Kortus? Ja. Backlund? Nej. Backul? Ja. Bengts? Ja. Bergman? Ja. Bertils? Ja. Bystedt? Ja. Ek? Nej. Eklund? Ja. Engström? Ja. Gunnar? Nej. Ihamäki Närki? Nej. Joffs? Ja. Krooks? Nej. Lang? Ja. Lindqvist? Nej. Mattus? Nej. Nicka Röstman? Ja. Norrgård? Ja. Uli Skarita? Ja. Stålberg? Nej. Vestalund? Nej. Smårås? Nej. Kullas? Ja.
Gammelgård? Nej. Heikkilä? Ja. Heir? Ja. Då har vi 16 ja-röster och 11 nej-röster. Och det betyder då att behandlingen fortsätter och det var Bystedt som var först i tur. Herr ordförande, den här frågan har ju bara diskuterat i småbarnspedagogiken flera gånger. Och så har jag bara diskuterat också med tjänstemännen och i tekniska nämnden. Och jag tycker att ärendet har nog fått en sån bra beredning. Jag förstod på Västerund att han tyckte det var en dålig beredning, men det här ärendet har bollats från och till inom småbarnspedagogiken och tillsammans med tjänstemännen på tekniska nämnden. Och jag tycker att det är en jättebra upprätt. Det här är en möjlig väg för att komma sig framåt med den här. Och behovet är precis som Lena Nickrösman också framlades att det här inte behövs. Behövde jag utrymme från första åttonde, så det börjar nog bli lite bråttom. Tack. Flera inlägg i diskussionen. Bengts. Tack, ordförande. Jag tycker personligen att det är lite trist att varje gång som kommunen ska göra en sanering så ifrågasätts om det kommer att bli bra. Och hittills så tycker jag att alla saneringar vi har gjort har varit riktigt bra. Och jag litar fullt och fast på att tjänstemännen vet vad de sysslar med. Tack. Styrelsens ordförande har förtur. Ja, tack. Egentligen det som Fredrik just sa också, för jag tycker vi behöver kunna lita på att bildningen och tekniska tar det beslut som behövs, och det litar jag också på. Men jag vill också poängtera att ledamot Ek var ute alldeles rätt när han pratar om helhet och långsiktiga lösningar, för vi har en utmaning med småbarnspedagogik i hela kommunen egentligen. Vi har alldeles rätt i att vi behöver tänka på både de utrymmen vi har, men också vart vi är på väg, alltså både se på prognoser och kunna i förtid vara ut. Så jag håller helt med om här också, att vi behöver faktiskt tänka mer strategiskt kring de här planeringarna. Och sen också ett utropstecken för trafikarrangemangen. Där upplever jag också och ser varje morgon att det är inte allt för lättigt när det kommer till säkerhet på det området. Så att det vill jag också understryka att det finns en bra poäng i att ta vidare. Tack. Tack, ordförande. Jag bara informerar om att det finns en arbetsgrupp idag som redan är tillsatt som jobbar med långsiktig planering kring småbarnspedagogikens utrymmen här i Vörå centrum. Men den gruppen löser inte det här problemet i första i åttonde, för det finns inte riktigt lediga utrymmen här i kommundelen här i centrum. Så till alternativet att nu har vi diskuterat i den gruppen också baracker, alternativet och den, men att då försvinner parkeringen och den parkeringen får inte vi heller någon annanstans. Så det är lite det här som är problematiken. Vi är lite trångbodda eller trångt om där det finns behov och så finns det utor på annat håll. Men jag tror ju inte föräldrar är intresserade av att gå några hundra meter längre för att föra sina barn till dagen. Västerlund? Jo, jag tänker som så att det här huset nu som står där är dåligt skick. Och ska man försöka göra någonting av det och så räknar man det kostar 100 000. Ja, man får tänka att det räcker till och det kan bli 200 eller 300 000. Så står man där och sådana här paniken, investeringar och beslut tycker jag inte kommer att hota. Därför tycker jag att det kommer sent hit och att det finns så här många frågor så menar jag att beredningen är inte bra gjort. Det är min syn. Bergman? Tack, ordförande. Än en gång så står Västerlund och nedvärderar kommunens tekniska tjänstemän. Och säger att det är dåligt berett. Och att det finns frågor. Det har varit upp till nämnden. Det har den beräknat till nämnden. Och nämnden har behandlat två gånger. Det är beslut. Det kan ju vara så det är dåligt berett.
jag föreslår att vi går vidare med det här tillväxten. Finns det flera inlägg? Om inte så är diskussionen avslutad och vi har ett förslag då att ett anslag på 100 000 euro tas in under byggnader i budgetens investeringsdel och ökar då långfristiga lån med samma belopp. Och jag noterar något motförslag till det här, så då beslutar vi enligt styrelsens förslag. Paragraf 9 är då slutbehandlad. Sen går vi över till paragraf 10, delgivningar. Där är då styrelsens möten 16.1, 13 och 2 och 6.3. Ni har sett vilka ärenden som var på det. Vi antecknar väl till kännedom. Kanske vi kunde också anteckna där vårt besök igår av 11 biskopar med ärkebiskopen i spetsen som besökte kommunen, kyrkan, fribostället och var ett mycket intressant och trevligt tillfälle. Det kan vi väl notera här. Jag tror det var bra PR för kommunen det där också. Bra diskussion mellan församling och kommun. Antecknas till kännedom. Paragraf 10 därmed slutbehandlad. Sen kommer vi över till paragraf 11 som är två delar. Frågestund och motioner. Frågestund. Jag har inte fått några skriftliga frågor på förhand. Finns det någon kort muntlig? Icke. Motioner. Mystedt, varsågod. Du måste väl nästan komma upp med tanke på det här tv. Ordförande, bästa fullmäktige. Jag har en motion till fullmäktige i Vörå som har en liten dignitet av det som vi har genomgått den här sista året för många av oss med dyra elpriser, så har då gjort att man kanske funderar ännu mer kring det här. Vår energiförsörjning och på det viset få en idé. Vi har på gången ganska många vindkraftverk i den här kommunen. Vi har solparker som är på anläggningsstadiet och på det viset så är det. Min motion lyder så här. Vörå, som rubrik, Vörå bör ta initiativ till batteripark för att hänga med i den gröna omställningen. Vörå ligger centralt i det område där energi används mest. Vi har Vasa och energiklustret endast 40 km bort. Storindustrin i Jakobstad på cirka 70 km avstånd. Tre stora nationella huvuddellinjer går genom Vörå. Fingrid 400 kV, EPVs 110 kV. Och Härfors 110 kilovolt. Alla dessa bolag har nytta av energilagring. Från energilagring i Vörå kan överloppsenergi transporteras både norrut och söderut. Samtidigt som vi vet att det ska byggas en ny stor elstation på gränsen till Nykarleby inom de närmaste åren. Nu är det dags att även Vörå börjar visa framfötterna i energifrågorna så som vi har gjort i många gånger tidigare. Vi var föregångare i att övergå till flisvärme. Vi kan bli föregångare även på energilagring. Lämpliga områden hittas säkert i kommunen. Den nyvalda kommundirektören kan genast sätta igång projektet och pengar för utredningar som stöder den gröna omställning finns att söka. 16.3. Aina Bystedt. Här kommer det också en bilaga med på hur det fungerar i Danmark. Så, och det här är mycket. Tack. Tack för det. Går vidare till styrelsen för vidare beredning. Fanns det flera motioner? Om inte så noterar vi då den Bystedts motion och paragraf 11 är därmed slutbehandlad. Sen ska vi gå över till paragraf 12 och då ser jag kommundirektören vikar ihop PC när anmäla jäv. Carita Olis anmäla jäv.
Jäv. Och då har vi kallat in Uno Holmström. Du får komma fram här, Uno. Få ta plats här där Carita sitter. Det betyder att vi har ett fulltaligt fullmäktige. Alltså vi har då paragraf 12, rekrytering av kommundirektör. Vi har haft då en tjänst som kommundirektör, ledanslagen att sökas via kontarekry under perioden 2001-2003. Och det har funnits kungörelser på kommunens webbplats. Det var annonseringar i Vasabladet, Österbottningen, Österbottens tidning, Sydösterbotten, Huvudstadsbladet, Ilka Pohjalainen samt via Facebook. Och där fick vi då 5 personer, men det, vi kunde väl notera här att vi har en person vars namn, det är inte någon som är behörig, men det är Peter Marx, så lär vara någon pseudonym, men kanske ekonomidirektör kan öppna upp det där. Ja, tack ordförande. Jo, det visar sig i nationell media att den här Peter Marx då är en pseudonym och det korrekta namnet finns angivet i bilagorna då, betygskopior som han har lämnat in, heter egentligen då Peter Lehtonen. Så det borde vi notera. Man kan väl notera att den här personen söker otroligt många tjänster runt om i Finland. Men det var nog kanske, men i alla fall rätt ska vara rätt. Vi fick in då 5 personer, bara 3 är behöriga. Det är Jan Finne, Tom Holti, Oskar Olis. Och de har då intervjuats på en aftonskola där fullmäktige medlemmarna hade möjlighet att vara närvarande, ställa frågor. Och det var då jag tillsammans med styrelsens ordförande som ledde det här tillfället. Och behörighetskraven är ju då högre högskoleexamen och utmärkta kunskaper i svenska språket. Vill du från styrelsens sida säga något? Nej, inte desto mer, utan vi fört fram de 3 som vi nu har på listan idag också. Och ingen större diskussion i styrelsen på något sätt ingående heller, utan bara konstatera att det här det är som fyller behörighetskraven och det går vidare så här. Och ni som var med på aftonskolan så hade ju också bra möjlighet att ställa frågor och få insikt där den vägen. Finns det något inlägg i diskussion? Vi har ett förslag från styrelsen här som inte har då ställning till namn, men i alla fall till hur det här ska gå till. Men finns det eventuellt något inlägg i diskussionen? Eklund. Ja, jag tänkt framför min åsikt till den här kommundirektörsvaret. Jag tar väl helt talet sättet att man vet vad man har, men man vet inte vad man får. Så min röst kommer absolut i fall på sittande kommundirektör Tom Holti. Han har jobbat för kommunen, om jag förstår det rätt, i 15 år. Jag tycker att det är ett bra bevis på lojalitet och någonting som jag själv också uppskattar. Och därför tycker jag att han gott kan få fortsätta på kommundirektörsposten. Är det med lojalitet eller kanske snarare brist på lojalitet är någonting som tycks att figurera i andra sammanhang, men det behöver jag gå in på dess med. Tack. Hade vi flera inlägg i diskussionen? Inte, då avslutar vi diskussionen och så ska vi gå igenom hur det här ska gå till. Alltså det är ju en sluten omröstning. Protokollsjusterarna fungerar som rösträknare, biträds av sekreteraren. Tillträde 1/5 eller eventuellt senast 1/6. 6 månaders prövotid om den valda personen inte finns i kommunens tjänst. Sen ska det vara ett intyg över hälsotillstånd. Sen ska det uppgöras ett kommundirektörs- eller direktörsavtal då som kommunstyrelsens ordförande då ansvarar för. Men vi går till en sluten omröstning. Så börjar den här sidan och så kommer ni och hämtar röstsedel av mig.
ska vara enkelt att leta via namnet. Det kan jag säga så länge ni håller på med röstningen. Om ingen får majoritet i första omgången så går det till en andra omgång. Och blir det jämnt då så är det lottdragning.
Vi har då resultat. Vi har då Jan Finne 19 röster, Holti 4 röster, Olis 4 röster. Vi kan då konstatera att i första omgången så är det Jan Finne som har blivit vald till kommundirektör i Vörå. Och det här villkoren är då att det blir prövotid, sen ska det diskuteras där tillträdande första i femte eller första i sjätte enligt överenskommelse. Sen ska det vara ett godtagbart intyg över hälsotillstånd och sen är kommundirektörsavtal. Så fullmäktige har då beslutat att välja Jan Finne till kommundirektör i Vörå. Ärendet är slutbehandlat. Därmed är fullmäktiges möte också avslutat. Jag avslutar mötet och tackar för deltagandet. Mötet är avslutat.